Hallå och välkomna till Josefin bakar. Idag har vi bakat cupcakes med hjälp av Linette. Ni är fina vän som är hälsa på. Ja. Ska vi se hur det har blivit. Gud så gott, vi vill ta en till titt. Vill ni baka de här hemma så finns receptet på recept.nu. Ja, det gör de. Det är där vi har hittat det. Men vi har också improviserat lite. Jag har gjort en liten bakvideo. Men det kanske inte kommer upp. Varför du visade den? Ja. Det vet vi inte. Nej. Ska vi kolla vart min lilla syster är? Hon har också varit med och bakat. Lilette är så kort, så man måste göra så. Ice Age, pussa. Här har vi min fina syster. Hon kallas Skillan. Hon har varit med och bakat idag. Det var väldigt roligt. Väldigt roligt. Ja, jag tycker att vi säger hej då för nu. Och så träffas vi en annan gång, en annan tid och en annan plats. När vi bakar en annan kaka.